Hej och god afton och välkomna till min videokanal. Det här blir ett kort inslag bara för att kommentera vad som jag tidigare har sett i afton den 3 april angående knapptryckarna. Ni ser så är jag en medlem i partiet och stöttar det fullt ut. Och jag fick till min förskräckelse se Ulf Beirstrand väldigt arg, ledsen och med all rätt då, därför att det finns två psykopater som ena heter Stefan, den andra heter Leif, och de kör någon form av hetsjakt på byråkrati. Det är ett förslag då till Leif och Stefan. Det finns partier som älskar byråkrati, bland annat Socialdemokraterna, det finns Moderaterna, det finns flera andra partier som älskar formalia och så vidare. Men nu är det så här, folkets röst, knapptryckarna, vi tycker att formalia och byråkrati är förkastligt. Och jag skulle vilja uppmana framförallt Stefan och Leif att söka psykisk hjälp. För jag vet inte varför ni försöker med alla era små medel, med era galna YouTube-sändningar och även på Swebtube. Det är ingen som tittar på er. Ändå så ska ni köra stenhårt, det är ert ämne, att kritisera en folkrörelse som är en förening som i sin tur krävdes för att kunna skapa ett politiskt parti för att lagligen kunna ställa upp i val. Ni verkar vara väldigt mycket emot den här typen av folkrörelser. Och dessutom har ni nu gett er in på att kritisera enskilda personer. Och det blir lite jobbigt, Stefan och Leif, i det långa loppet. Så att min uppmaning till Stefan och Leif, mina tittare kommer ju naturligtvis inte att veta vilka dessa personer är, men vi låter det vara där. Och skit i dem helt enkelt, om det är någon till äventyrs som skulle råka trilla in på deras fruktansvärt galna samtal och sändningar om hur man tycker att ett möte ska skötas. Men är man en sån här byråkrativurmare, då kanske man inte ska leva på socialbidrag eller förtidspension eller något annat, utan kanske, ja, det är väl kanske därför man gör det. I mitt liv så arbetas det. Och det nämndes någonting om att en sekreterare på årsmötet på Långholmen hade glömt att skriva någonting i protokollet. Och då kan jag säga att det är den hårdast arbetande personen jag känner i hela mitt liv. Som ställde upp helt frivilligt att föra protokollet. Gjorde det på ett professionellt sätt. Men eventuellt glömde en liten detalj. Och då går dessa psykopater i taket. Jag tycker det är fruktansvärt illa. Och jag tar gärna en diskussion privat. Jag tror att både Leif och Stefan har mina kontaktuppgifter. Och jag tar gärna en diskussion om det här. Och jag har skrivit några kommentarer till dem. Får vi se vad det renderar i. Men själv är jag inte alls så jävla intresserad av såna här människor alls. För jag vet inte om de är utsända av Expo, förmodligen, eller Socialdemokraterna. Men mitt råd till Stefan och Leif, gå med i Socialdemokraterna. Medlemsavgiften är 240 kronor. Eller gå med i Moderaterna, jag vet inte vad deras medlemsavgift är. Så kan ni sitta där och vara paragrafryttare under resten av era korta liv. Det var allt jag hade för ikväll. Och det är mycket, mycket ovanligt för mig att gå ut så här och göra en sån här video. Men det var nödvändigt efter jag hade tittat på våran eminente grundare till knapptryckarna och folkets röst. Hur de angriper honom som har gjort allt för
för det svenska folket. Offrat sin egen tid stenhårt. Inklusive våran dam som förde protokollet. Och hennes sambo, också jag ska inte nämna namn, har gjort otroliga insatser för det svenska folket. Och så är det två socialfall som sitter och gör allt de kan för att sabotera detta. Det är fullständigt galet. That's all. Ha en god kväll. Hej hej.